Då var det dags för en ny film i talförståelse på årskurs 8. Och den här gången ska vi lära oss att räkna med negativa tal. Den här genomgången är en fortsättning på förra, där vi gick igenom grunderna i negativa tal. Så den filmen är det bra att ni ser innan ni börjar med den här. Och vi ska börja med att gå igenom hur negativa tal i matematiken fungerar. Och det är så att i matematiken kan vi göra samma sak med ett negativt tal som vi kan göra med ett positivt tal. Ett negativt tal kan adderas, subtraheras, multipliceras, divideras, precis som vilket annat tal som helst. Det är dock några saker som vi måste hålla koll på när vi gör det här. Och det första man kan stöta på, det är när man har subtraktion med ett negativt tal. Vi måste alltså veta när vi har en subtraktion eller ett negativt tal. Därför att det kan bli så att vi blandar ihop dem eftersom att samma tecken, det här minuset, används i båda fallen. Vi måste alltså lära oss att skilja på när det här tecknet är en subtraktion och när det är ett negativt tal. Och det sätt som är vanligast, det är att man sätter negativt tal i en parentes. Alltså man tar både siffran och minustecknet i parentes för att visa att det här är ett negativt tal. Om tecknet står utanför en parentes betyder det då att det är en subtraktion. Ett undantag brukar göras om vi bara har ett enda tal. Då brukar man strunta i att ha parentesen på samma sätt som att man inte skriver ut decimaler som är noll. Och som exempel på det här så tar vi den här talserien. Här har vi ett minustecken på sex olika ställen. Här, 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 här och här. Om vi tar det som vi skrev i bilden ovan så kan vi se att det är två stycken av de här tecknen som är inne i en parentes. Resten är utanför. Vi kan då säga att de här fyra tecknen som är utanför en parentes, i det här fallet är det här tecknet en subtraktion. Och de här två som är i en parentes visar att det är ett negativt tal. Så i den här talserien har vi alltså de här tecknen som visar att det är subtraktion och de här två är ett negativt tal. Så nu när vi lärt oss se skillnad på de här två så ska vi börja med att visa hur vi räknar med negativa tal. Och i årskurs 8 så är det två stycken räknesätt vi använder och det är addition och subtraktion. Men vi börjar med att titta på när vi har addition. Så vi börjar med situationen negativt tal adderat med ett positivt tal. Som alltid när vi använder addition med negativa tal måste vi hålla reda på två saker. Det första är vilket tal har vi från början och det andra är adderar vi med ett positivt eller ett negativt tal. Om vi adderar med ett tal som är positivt kommer summan att öka. Och om vi adderar med ett negativt tal kommer summan att minska. Så vi tar ett exempel och då tar vi uppgiften minus 3 plus 6. I det här fallet så är det här ett negativt tal och det här är ett positivt tal. Det betyder att vi börjar vid talet minus 3 och ska addera med 6. Så summan kommer då att öka. För att visa det här tar vi en tallinje och sätter vår markör på talet minus 3. Och sen ska vi addera med 6. Alltså då ska vi gå till höger på tallinjen och vi ska gå 6 steg. Vi kommer då att hamna här på talet 3. Vi kan då säga att uppgiften minus 3 plus 6 är lika med 3. Vi tar ett till exempel och då tar vi talet minus 7 plus 4. Här börjar vi på talet minus 7 och ska addera med 4. Så summan kommer att öka. Så igen tar vi fram en tallinje och sätter markören på minus 7. Sen ska vi addera med 4. Så vi ska gå 4 steg till höger. Och då hamnar vi här på
på talet minus 3. Så vi kan då säga att talet minus 7 plus 4 är lika med minus 3. Nu ska vi gå in på situation nummer 2, när vi har ett negativt tal och adderar med ett annat negativt tal. För nu händer det någonting intressant. Om vi tar addition med ett negativt tal så är det detsamma som att vi tar en helt vanlig subtraktion. Och för att visa det har jag tagit ett exempel. Och då är det så här att om jag har en skuld som är 100 kronor så kan det skrivas som minus 100 kronor som vi hade i förra filmen. Tänk er nu att jag tar en till skuld på 100 kronor. Alltså jag får ytterligare minus 100 kronor i skuld. Då har jag alltså lagt till eller adderat en extra skuld på den som jag hade från början. Min totala skuld är nu alltså 200 kronor, alltså minus 200 kronor. På matematikspråk ser det ut så här. Jag tar uppgiften minus 3 plus minus 4. Jag ska alltså ta talet minus 3 och addera minus 4. Och det medför att våran summa kommer att bli mindre. Och gör vi en tallinje ser det ut så här. Vi börjar på minus 3 och sen ska vi addera minus 4. Och det är samma sak som att ta minus 4. Så då måste vi gå till vänster på tallinjen. Och då ska vi gå 4 steg till vänster och då hamnar vi här på talet minus 7. Så uppgiften minus 3 plus minus 4 blir alltså minus 7. Så egentligen kan vi ta uppgiften minus 3 plus minus 4 och skriva om den som minus 3 minus 4. Vi tar alltså den här biten, det här plustecknet och det här minustecknet och gör om det till en subtraktion. Och till sist ska vi gå igenom när vi har en subtraktion med ett negativt tal. Därför att även nu händer det någonting intressant. Subtraktion med ett negativt tal gör att summan ökar. Om vi har subtraktion med ett negativt tal är det samma sak som att vi tar addition med ett positivt tal. Säg att du lånar 10 kronor av en kompis och får då automatiskt en skuld på 10 kronor, alltså minus 10 kronor. Efter en stund säger din kompis att du inte behöver betala tillbaka. Då är det samma sak som att han skulle ha gett dig 10 kronor. Han har alltså tagit bort skulden eller subtraherat den. Och på mattespråk ser det ut så här. Jag tar exemplet minus 1 minus minus 3. Här börjar vi på talet minus 1 och ska subtrahera med talet minus 3. Och då blir det samma sak som att vi tar minus 1 och adderar med 3. Om vi använder en tallinje så blir det så här. Vi börjar på minus 1. Sen ska vi subtrahera minus 3. Och det är samma sak som att vi tar addition med 3. Alltså ska vi gå till höger. Och vi ska gå 3 steg. Så vi hamnar på talet 2. Alltså uppgiften minus 1 minus minus 3. Det är lika med 2. Så det vi egentligen gör är att skriva om talet minus 1 minus minus 3 som minus 1 plus 3. Så vi tar den här delen med minus och minus och gör om det till en addition. Och nu kan vi äntligen komma fram till en regel som vi kan använda vid addition och subtraktion med tal som är negativa. Och den ser ut så här. Om vi har två olika tecken efter varandra så ersätts det alltid med en subtraktion. Så exemplet då i algebra blir a plus minus b skrivs om som a minus b. Och den andra regeln, om vi har två lika tecken efter varandra ersätts de alltid med addition. Så i algebra blir det då a minus minus b ersätts med a plus b. Och det var allt för den här filmen.